Hej allesammans! Roger här med den andra halvan i videoserien Hur du spelleder Dungeons & Dragons. Efter att ha gått igenom de praktiska bitarna kommer vi nu prata om de mer teoretiska aspekterna av att spelleda. Så, du vill utmana dina spelare och samtidigt skapa underhållning för alla kring spelbordet, inte sant? Bra, för detta är vad denna video kommer handla om. Jag kommer berätta om de viktigaste sakerna jag har lärt mig som spelledare. Jag kommer också att diskutera vad andra, som är mycket mer smarta än mig, har att säga om att skapa underhållning. Gå ingenstans, eller du kommer gå miste om berättelsen om barden som drog ner byxorna. Den perfekta spelledaren är mångsidigt begåvad. Han eller hon är en fantastisk författare, speldesigner, berättare, uppträdare, matematiker och även rådgivare. Men ingen är perfekt, så du behöver inte stressa över att bli bäst på allt. I slutändan tror jag att vi alla kan enas om att det som är viktigast är att alla har kul. Låt oss titta på vad folk anser vara kul. En del av er kanske säger: Roger, är du go eller? Självklart vet vi vad som är kul. Kul är när alla vid spelbordet skrattar, vinner strider och hittar skatter. I så fall skulle jag säga: vänta ett slag Boris. Jag vet vad du föredrar att göra när ni spelar. Men lyssna på vad Michael Shaw har att säga. Han är filosofiedoktor och vicepresident för ett av världens största leksakstillverkare. Han har gjort en studie på beteenden i vad som anses vara kul. Studiedeltagarna var barn, men jag tänker att resultatet är relevant för spelare oavsett ålder, eftersom deltagarnas känsla för vad som är kul går att överföra till vårt barnajag. Efter att ha gått igenom datan har 10 huvuddrag tolkats fram för vad som gör saker kul. Detta är en kort summering, följt av mina reflektioner kring varje citat. Nummer 1. Jag är fri. Dungeons & Dragons är i sig självt ett spel som ger utlopp för frihet, så kom ihåg att använda detta. Låt dina spelare skapa sina egna mål och lösningar. Hjälp deras planer gå i uppfyllelse. Sätt inte NPCer eller miljöer framför dina spelare om du inte är beredd på att låta dem få göra vad de vill med dem. Nummer 2. Jag drömmer. Bjud in dem till att bidra till världen du har byggt. Låt dem få skapa bestående förändringar, positiva eller negativa, genom sina karaktärers agerande, direkt i spelet eller redan under session 0. 3. Jag är speciell. Låt dem vara tursamma. Det finns en anledning till varför hembryggningsregeln naturlig 20 är så populär. Ge dem emellanåt speciella privilegier om situationen passar deras karaktärers historik. 4. Jag tillhör. Att samarbeta är roligt, men lika så är att sabotera, om det är vad alla håller på med. 5. Jag är knasig. Tillåt deras karaktärer vara konstiga. Till exempel om de vill vara 3 halvlängdspersoner i en trenchcoat. Låt dem få vara det. Nummer 6. Jag vet. Låt dem få utforska och bemästra spelet. Lär dem att bli bättre spelare. 7. Jag är bekväm. Förse dem i en trygg, icke-dömande miljö. Skratta inte åt deras misslyckade rollspelssituationer. Skratta mer om. 8. Jag är stolt. Hylla deras heroiska dåd och bedrifter. Ge dem positiv återkoppling. 9. Jag sticker ut. Låt deras karaktärer få stå i fokus och ge dem tid att få stå i centrum. 10. Jag vågar. Ge dem självförtroende. Låt deras karaktärer få vara expert på något. Och det var de 10 uttrycksfulla huvuddragen för kul. Jag vet att det kommer vara riktigt svårt att få med allt detta i ett spel. Tja, att vara spelledare är aldrig lätt. Men du kanske inte behöver tänka på alla dessa saker eftersom dina spelare kanske föredrar olika sorters kul framför andra. Vissa spelgrupper gillar intriger mellan spelarnas karaktärer. Andra föredrar ett mysigt spel och stöttar varandra. Jag vet att jag skulle kunna djupdyka och beskriva de olika speltyperna som finns i spelledarboken eller diskutera olika spelfilosofier utifrån diagram och andra visuella redskap. De är jättebra utgångspunkter. Men tänk efter. De här hjälpmedlen baseras på tusentals eller miljontals olika spelare. Om vi ska vara ärliga, du kommer inte köra ett spel för alla dessa varianter på en gång. Allt du behöver veta är vilken sorts folk som sitter vid ditt bord, dina spelare, samt dig själv. Jag har upptäckt att de flesta av mina spelare passar mer än en speltyp. Kanske tycker Ville mer om att slåss än sociala möten till exempel. Men det betyder inte nödvändigtvis att han avskyr det. Han kanske inte bryr sig mycket om kampanjens bakomliggande politiska intriger, men han älskar att interagera med NPC-barden Bellman och hitta på rim tillsammans med honom. Samtidigt kanske dina spelare inte ens vet om vilken sorts spelare de själva är,
så du kanske inte ens får ett svar om du frågar dem. I sådana fall kanske du behöver köra några spelomgångar med olika fokus och observera vilka delar som dina spelare tycker bäst om. Om vi hårdrar så finns det 2 typer av spelare. Jag kan dela in dem i mindre grupper, men jag tänker att detta inte är nödvändigt för poängen jag ska belysa nu. Det finns de som älskar berättarteknik, såsom att rollspela karaktärer och ha fokus på berättelsen. Sen finns det de som huvudsakligen är mest intresserade av spelandet, till exempel de tekniska bitarna, såsom att strida. Ett råd spelledare ofta får är att skapa olika delar av ett äventyr som tilltalar olika sorters spelare. Men det räcker inte. Om du gör det kommer det i bästa fall bli så att spelarna turas om att vänta på sin tur av vad de föredrar att göra. I värsta fall kommer du distansera spelarna med olika smak genom detta sätt. Som det togs upp tidigare så var 2 av de 10 huvuddragen för vad som är kul, jag tillhör och jag är bekväm. Så för att skapa en känsla av tillfredsställelse binder jag samman de 2 delarna i spelet. Om spelarna gör bra ifrån sig berättarmässigt får de ledtrådar som kommer underlätta striden för dem. Och tvärtom, om de presterar bra i strid kommer de påverka berättelsen i stort. Genom att skapa sådana här positiva återkopplingsspiraler innebär det att spelare med olika preferenser av kul hjälper varandra på olika håll, vilket kan skapa en känsla av att de är ett lag som stöttar varandra i olika situationer. Vad folk tycker om kan förändras över tid. Jag vet en spelare som började spela D&D som en kämpe för han älskar strid och är bra på strategiska tv-spel. Efter att ha sett hur andra spelare rollspelade sina karaktärer skapade han en karismatisk spjuver. Därefter var han helt inne i de sociala aspekterna av spelet. Ibland är det som hindrar dina spelare från att verkligen trivas med något är att de inte vet hur den aspekten kan utföras. Det är kul att vara duktig på något och dubbelt så om du blir bekräftad för det. Med andra ord, berätta inte bara vad dina spelare behöver veta för att klara något. Lär dem hur de ska tolka ledtrådar du förser dem med och hur du skapar dina utmaningar. Du kanske kör sociala möten på annat sätt, men så här brukar jag göra. För att mina spelare ska lyckas övertala NPCer behöver mina spelare känna till deras mål, vad de är villiga att offra och deras personlighet. Ju mer spelarna känner till sänker jag därefter svårighetsgraden för att övertala den karaktären. Eller så kan jag låta dem lyckas om de hittar och nyttjar en oförutsedd svaghet. Så fort spelarna börjar behärska vissa delar av spelet, till exempel strid eller sociala aspekter, var försiktig med att höja svårigheten allt för snabbt. Kanske kan dina bästa spelare hålla takt med tuffare utmaningar, men det kan fort slå slint så att vissa spelare aldrig klarar av vissa utmaningar om de redan har svårt med den delen av spelet. Dina spelare behöver inte nödvändigtvis vara bra på allt, men gör så att alla kan bidra på något sätt till en situation. Och förresten, ta inte för givet att du inte behöver berätta för vana spelare hur de klarar av saker. Alla spelledare leder sina spel olika. Vana spelare kanske inte känner till det sätt du sätter regler och de kanske har tagit efter dåliga vanor när de spelat med andra som inte går att överföra till ditt spel. Förresten, när vi ändå pratar om kommunikation, låt mig berätta om vikten av att tala klarspråk. En gång spelade jag några äventyrare som hamnade i slagsmål med några vättar. En bardspelare meddelade att han drog ner byxorna. Så vättarna sköt hans karaktär rätt mellan benen. Min kronjuvelen, utbrast hans karaktär. Sen fortsatte han, i karaktär, med att protestera. Så där skulle det inte gå till. Efter att ha pratat med spelaren ett tag förstod jag att han förväntade att vättarna skulle fly av skräck när hans karaktär drog ner byxorna. Om jag hade vetat hans avsikter hade jag kunnat be honom göra ett förhörtärningskast. Men ärligt talat så går det inte ihop med min logik. Att se en halvlängdsmans stake kommer inte skrämma bort några vättar, enligt mig. Sådana här situationer kallar jag för logikkrock. Vad dina spelare tänker är logiskt kan skilja sig från vad du anser om samma sak. Detta händer lika ofta i ett spel som utanför det. Folk kan vara ibland så fokuserade på en sak att de glömmer säga vad meningen med det de försöker uppnå. Om det jag nyss berättade skett tidigt i en kampanj hade jag kunnat tänka mig att spelarna fått pröva sådana här saker och se vad tärningen visar. Men om det hade varit mot en drake i en strid som är den sista bossen i en 2 år lång kampanj tycker jag att det inte verkar logiskt eller ens rätt för berättelsen om barden bara kunde förföra draken genom att dra ner brallorna. För att överväga ens det skulle det kräva stegvisa förföriska metoder som de flesta spelarna kring bordet är med på. Annars skulle en sådan handling bara bryta spänningen och sänka spelets stämning för spelare som kanske spenderat och kämpat genom en hel kampanj. För att summera, du behöver ha klart för dig vad som verkar logiskt i ditt spel. En del spelledare kompromissar, men andra gör det aldrig. Själv håller jag inte så hårt på mitt spels interna logik,
men varnar spelare i förväg om deras agerande inte kommer att ha önskad effekt. Här kommer ett väldigt viktigt tips jag fick från min spelledare och som jag nu för vidare till dig. När spelare börjar göra oförklarliga saker, fråga dem vad avsikten är med det de försöker göra. Det kommer bespara dig mycket tid. En sista sak innan jag avslutar videon. Låt oss prata om karaktärers död. Istället för att ställa frågan "Borde du döda dina spelares karaktärer?" Fråga istället "Varför?" Vad är meningen med att döda karaktärer? Eller att hota dem med det? Utifrån spelets sammanhang så är karaktärdöd ett väldigt effektivt verktyg att lära spelarna att bli bättre i ett spel. Död är ett starkt känslomässigt ämne och i nästan alla spel är det något vi försöker undvika. Spela bättre eller dö. Från ett berättarperspektiv kan död skapa stor dramatik i ett spel. Till exempel, den där ången att inte uppnå en karaktärs livsmål eller ett sista hjältedåd för att rädda en karaktär från säker död genom att offra sig själv. Samtidigt kan det vara ett snabbt sätt för vissa spelare att byta till en ny karaktär. Men ofta krockar berättelsen med spelandet i D&D. Döden blir mindre minnesvärd om döda karaktärer kan utan större ansträngning komma tillbaka levande. Rädslan för döden kan också hindra spelare från att investera känslomässigt i sin karaktär och dess utveckling. Vissa spelare undviker konflikter så långt som det är möjligt för att undvika död. I sådana situationer kan du ändå använda samma verktyg fast på ett annat sätt. När du använder död i ett rollspel, om själva döden inte tjänar ett syfte, tänk på andra konsekvenser som du kan använda i liknande situationer där död skulle inträffa. Istället för att döda allas karaktärer kan du låta dem vakna upp och finna att alla deras ägodelar är borta. Att sen få dem att försöka få tillbaka sina saker kan bli en väldigt stark motivation. Ibland börjar jag en kampanj med att spelares karaktärer har minnesförlust de första sessionerna så att de kan få möjlighet att knyta an till sina karaktärer. Som spelledare brukar jag bara döda karaktärer när det tjänar ett syfte. Oftast gör jag det för att skapa dramatik. Jag gör dock undantag om spelare gör uppenbart dumma beslut. Till exempel, väljer du att din karaktär ska ta en simtur i lava, då är den oåterkalleligt borta. Okej, det var allt för den här videon. Det finns så mycket att säga om hur du kan utmana dina spelare. Jag tror du har fått med allt du behöver veta som ny spelledare. Så om du gillade den här videon, ge den tummen upp. Om du inte prenumererat än, gör gärna det. Tills vi ses nästa gång, Roger över, Roger ut.